jag tycker också det känns lite trist att det är många grejer som inte har kommit med som jag tycker har varit väldigt roliga. Som var roliga, ja. Det kan jag faktiskt också hålla med om. Som när vi gjorde den här hinderbanan var väldigt roligt. Nej, det kommer aldrig med, nej. Du kunde nästan gå raklång här i. Snabbt, ryssarna efter dig. Du är inte när vi hoppade ut i den här branden. Nej, det visade inte jag heller, nej. När du hade sex med en häst, visade vi aldrig. Det var ju jättesvårt. Det är jättesvårt. Jag skulle söva ner dig med en trasa och du skulle... Till slut lyckades du ligga med den. Ja, det var ju fantastiskt. Helt sinnessjukt. När jag jagar späckhuggare, det fattar jag inte varför de inte visar. För det, är ju helt, det var ju helt livsfarligt. Svinkallt var det i vattnet. Du, Musse! Jag ska gå i, eller ja, båda. När späckungarna håller på att fara sig. Ska vi gå ner i vattnet? Ja, de gör det här alltså. De gör det lite längre fram, ja. Det är helt livsfarligt. Helt livsfarligt. Ska vi ha någon dräkt eller något? Nej. Dräkt, vadå dräkt? Ska du ha folkdräkt eller vadå? Nej, jag bara menar vi måste ha någon dräkt eller något. Ska vi ta något till? Kalsonger bara. Okej. Okay. Här är bra. Kan du stanna här? Det är inga större problem. Det här är livsfarligt, Musse. Ja, just jävlar. Musse, det viktigaste, kniven måste jag ha. Är det den här? Ja. Den kan jag inte vara ute. Åh, helvete. Åh, fy fan. Men det här är inga... Åh, inga större problem. Så. Nej, jag säger... Åh, jävlar, vad var det? Jaha, det var propellen. Bör du hjälp? Så, ja. Försiktig. Ja, jag är försiktig. Jag vet exakt vad jag gör. Okej. Ja. Ja, de är här nere och leker. Det här är helt livsfarligt. Okej. Jag kan inte släppa. Släpper jag drar dem iväg med mig. Vänta! Ja, nu har de försvunnit. Mm. De har gett sig iväg. De leker en liten stund och parar sig. Och så försvinner de. Du behöver inte gå i. Det är helt meningslöst. Så! Jag skulle ha haft kniven typ. Kniven är om ifall de kommer för nära. Då säger man avstånd. Eller det är klart jag inte säger, men... Lite bara. Så. Eller man rispar dem. Så! Det här är ganska läskigt. Ja, det var läskigt. Ja, inte för dig, men för mig är det... Ja, det här är helt vidrigt. Men så jävla, vilken jävla kick! Det är helt otroligt. Ja, jag är helt extas. Ja, vad bra. Ja, det är helt bra. Vad kul. Ja, det var härligt. Hon bara, har du någon musik? Ja, självklart. Jag har ganska mycket. Lyssna på det här. Satte på porrfilmsmusik. Little Dwarf. Jag körde utan kalsonger. Jag låter ballen hänga fritt. Vad skulle du ut på sjön och göra då? När du hade druckit sprit och grejer. Ja, men är det du som har bränt vid mina pannkock? Jag sa ju till, du inte steka på trea. Du byter ju om här inne. Det är någon fårbutik. Och sätt inte på fåret. Hej då! Ah! Nu ska jag bara köra nu. Akta! Jättebusig. Men då har man ju druckit 600 karjalov. Vilket plan var det? Plan helvete. Med det här. Kubisår från en oxe. Det här är knubbetid. Du tar det här stora bladet som är grenar. Så har du stånd i 14 veckor i sträck. Fyra stycken torkade jävla punkkuler. De har sugit ur all saft ur punkkuler. Och sen gamla på fritt. Och sen en karta över Öland. Hej, hej! Jag skulle aldrig ha druckit 400 karjala igår och 200 hotshot. Jag klarar mig utan råtta. Jag mår bra utan råtta. Fan, inte här. Så smart. Du skett ner hela mig. Jag ska visa bambu. Jag har bajs över mig. Jag mår inte bra. Här bak i bilen och jag har precis skitit på mig. Sluta upp i luften. Du kan inte flyga. Nu, Abdelatti. Ja.
Hur jävla hårt ska man ta tag i spenan? Ja, det är jävla barka. Ja, lilla gumma, jag drar ju loss din ena patte. Ja. Ja, vad gör vi nu? Nu drar vi till bastun och ligger med varandra. Det var väldigt, väldigt roligt. Ja, det var det.